Du kommer aldrig kunna försörja dig som sångerska i Stockholm. Det enda du i den här stan har lärt mig är att du ska inte tro att du är något. Är du det då? Det är något speciellt med dig. Sen börja vandra igen. Sakta gå hem genom stan. Vad är Miss Monica Sattelund? Sakta gå hem genom stan.